Vad är en identitetsfederation, står det på min första slide här som syns nu. Och det här är första gången vi kör ett erfarenhetsutbyte i Zambi. Skolfederation har vi gjort det flera gånger. Och då kan man tycka att första gången kanske är lämpligt att man förklarar det här. Men så tittar jag upp på läktaren här och då tänker jag att jag ser åtminstone ett gäng personer som skulle kunna sätta sig ner och förklara för mig vad en sån här identitetsfederation är. Så jag tänker, hur många här inne känner att vad skönt, nu är det 20 minuter och jag kan plocka upp mobilen och kolla mejlen. Ja, det var några stycken då. Ni får det. Plocka upp mobilen och kolla mejlen. Nu övriga kan få lyssna på en liten grundlektion i identitetsfederationer. Nu säger vi identitetsfederation. Jag skulle vilja säga identitets- och behörighetsfederation. För det är egentligen det Zambi handlar om. Precis som skolfederation. Och då är det några ord vi kanske behöver börja mejsla här. Vi har identitet, vi har behörighet och vi har federation. Och vad brukar man tänka på när man tänker identitet? Dyker upp någon tanke i huvudet? Jag tror rätt många tänker sådana där. Någon form av ID-handling, kanske ett pass eller mitt körkort. Och identitet, det här måste vara klart för oss när vi tittar på federationer och vi pratar lite e-legitimationer och sitskort och allt vad det nu är. Just den handlingen är ju till för att berätta att jag är jag. På något vis måste jag kunna styrka att jag är jag. Hur gör jag det? Jag kan, ibland har jag något användarnamn och lösenord när jag loggar in i en tjänst. Men hur är det kopplat till mig? Med vilken säkerhet fick jag den där? Ibland får jag höra att jag ska ha någon form av andra faktor. Det vill säga kanske det här kortet eller någon app i en mobiltelefon. Blir det säkrare för det? Ja, det är frågan, hur fick jag det där i händerna? Jag minns, och nu var det mycket grejer i fickorna här. När jag fick det här en gång för länge sedan. Jag gillar inte plånböcker som ni ser. Det där, mitt ID-kort, körkort numera. Det är ju, jag vet inte hur många generationer jag har gått igenom, men jag har bytt det här några gånger. När jag fick den för första gången, då gick jag ner till, kan det vara Handelsbanken kanske eller något sånt där. Och så gick man fram till disken där så sa man, hej, jag är jag och jag skulle vilja ha en plastbricka som bevisar att jag är jag. Och då tittar de lite konstigt på sig där, men hur kan vi veta att du är du då? Men då hade jag min mamma med mig och mamma kunde ta fram sin plastbit och säga att jo, men jag kan bevisa att jag är jag och då kan jag intyga att han är han. Och så fick jag mitt körkort. Nej, jag fick inget körkort, jag fick ett ID-kort då. Sen fick jag göra en massa andra saker för att få körkort. Så det här begreppet identitet är någonting som måste styrkas, hänger väldigt mycket ihop med processen. Och vi ska hålla det lite åt sidan från det här vi pratar om behörigheter sen. Så identitet är en sak. Federation var ett annat ord vi hade upp. Och ibland när man lyfter frågan, vad kan federation vara för något? Om man har en kurs eller något liknande. Då brukar folk ha tittat på amerikanska tv-serier och så tänker de, just det, USA, det var någon federation på något vis. Och det är federala lagar pratar man om och sådär. Och här pratar vi om samverkan på något vis. Gemensamma regler, gemensamma spelregler, gemensamma standarder. Så det begreppet federation antyder att vi gör det här gemensamt och vi lyder under samma lagar och regelverk inom någon form av område. Sen hade vi begreppet behörighet också. Och det här skiljer vi lite på identitet och behörighet då i federationen. Tittar man på fallet här på tavlan, eller på whiteboarden här. Nej, tavla, whiteboard, vad är det där för någonting? En skärm. Ja, då kan man ju säga att behörigheten här, den finns ju kopplad direkt på den här ID-handlingen om man nu har fått ett körkort. Men vi separerar den här behörigheten i Zambi från identiteten därför att jag är någonting jag måste styrka. Men jag kommer till att jag nyttjar, har tillgång till någonting i en tjänst, har tillgång att göra någonting, så är det kopplat till min yrkesroll. Inte till min identitet. Så att jag måste ju mappa den här identiteten mot min roll. Och genom den här rollen så får jag behörighet att göra ett antal saker. Så det här är det vi pysslar med i den här federationen. Försöka koppla ihop de här identiteterna med min roll som, kan, som det oftast beskrivs som ett antal attribut. Vi har hört orden attribut nämnas flera gånger. Attributprofiler och så attributstandarder. Och det är helt enkelt någonting som beskriver mig. Det kan beskriva min identitet. Det kan vara mitt personnummer. Det kan vara mitt namn, men det kan också vara min roll som läkare eller om jag har förskrivningsrätt eller den typen av attribut som då inte är direkt kopplat till min identitet.
Och för att beskriva de här sakerna, för att få de här på plats, så är det någonting som är viktigt. Vi har hört det nämnas flera gånger idag och jag kan inte nog trycka på vikten av det här. Standard. I en sån här federation måste vi etablera standarder och vi måste också vila på standarder som redan finns och som tillämpas i andra federationer. Och det finns många federationer och vi federationer måste hålla ihop de här standarderna så mycket det går. Hur många här inne har haft nytta av minst en standard idag sedan man vaknade, tror ni? Kanske 10, eller är det 100, eller är det tusentals standarder? Jag vågar påstå att man hinner inte kliva ur sängen på morgonen, så har man liksom nyttjat hundratals eller kanske tusentals standarder. Allt ifrån mått och liksom hur material tillverkas till storleken på grejer som hänger ihop med någon standard för hur containerstorlekar är för fraktbåtar och så vidare. Så att vi nyttjar ju mängder med standarder hela tiden. Och det fina är att när de här standarderna implementeras och används så märker vi inte av dem. Det riktigt fina är om en sån här identitets- och behörighetsfederation aldrig märks eller syns. Användarna ska inte behöva veta vad SAMB är. Man ska inte behöva fundera på att man använder en federation. Eller när jag sitter på min arbetsplats så kanske jag nyttjar 3-4 federationer beroende på vilken tjänst jag accessar. Det ska inte jag behöva bekymra mig om, för det där sköter infrastrukturen. Det sköter infrastrukturen genom att den vilar på väl etablerade standarder. Och de delarna vi jobbar med, standard inom SAMBI, och de områdena då vi samverkar kring, så att säga. För jag vill verkligen trycka på det här att SAMBI är samverkan ytterst. Steven sa just det här, det är vi som är SAMBI. Och så är det verkligen, det är vi som är SAMBI. Vill man påverka SAMBI i någon riktning, vill man få någonting att hända, så engageras man sig i SAMBI. Man går in på vår webbplats, man skickar ett mejl till vår kundtjänst eller så hittar man någon vägen. För man kan vara med och påverka, man kan också vara med och engagera sig och jobba fram olika frågor. Men de delar vi samverkar kring är dels den tekniska standarden. Det här är jätteviktigt att vi bygger vår infrastruktur på en och samma tekniska standard. Sen kan man föra in flera olika standarder med liksom ett ramverk som beskriver det här är de standarder vi jobbar kring. Det finns också en infrastrukturkomponent här som är gemensam. Den är väldigt, väldigt liten. Det handlar egentligen om ett register som håller alla medlemmars metadata, kallas det för alltså de här system som medlemmen har. Och nyckelmaterialet som gör att vi kan lita på de här medlemmarna. Det är hela infrastrukturen. Den här laddar man upp lite information till den här infrastrukturen. Sen laddar man hem den här informationen. Det är egentligen en fil som går att läsa öppet på internet. När man har gjort det kan man mer eller mindre klippa förbindelsen till SAMBI. Inga inloggningar passerar SAMBI. SAMBI har inte en aning om vilka individer som loggar in där. Man ser aldrig det här. Utan all trafik går mellan tjänsten och användarorganisationen. Nästa område som man etablerar standard på är ju kraven på säkerhet. Det vill säga, det finns ett tillitsramverk som säger att det är det här som gäller för att bli medlem i SAMBI. Och även här så vill de inte hålla på att uppfinna olika typer av tillitsramverk. För det blir ganska knepigt om jag som organisation i vissa fall ska förhålla mig till ett säkerhetsramverk och sen så har jag satt upp ett säkerhetsarbete för det och sen så ska jag ansluta till nästa federation eller nästa gemenskap och då dyker upp nya krav som kanske skiljer sig från de första. Så långt som möjligt så försöker vi hålla samma krav. Och det är en av anledningarna till att när vi tittar på kraven på identiteter i SAMBI så sa man så här att låt oss inte uppfinna ett nytt tillitsramverk för det. E-legitimationsnämnden har redan ett tillitsramverk. Låt oss tillämpa det. Och dessutom, varför låta olika granskningsgrupper jobba med ett tillitsramverk om en och samma granskningsgrupp kan göra så? Därför är e-legitimationsnämnden som har gjort de här granskningarna och gör granskningarna för LOA 3-godkända identiteter i SAMBI. Och nu kommer ni ihåg att vi skulle skilja på identiteter och det övriga här med behörighet och attribut. Och där har vi också det här med behörighetsstyrande attribut som är den tredje delen som vi standardiserar i SAMBI. Och Micke, du sa någonting, Micke från Tieto, du sa någonting om att låt oss inte standardisera ihjäl oss på de här attributen. Man kan ju börja med en basnivå. Och tittar man in så är det ganska många attribut man jobbar med i den här attributförvaltningen. Men principen är också att
En organisation måste inte kunna leverera liksom en jättelång lista med attribut för att vara med i Sambi, utan det handlar om att gå in i Sambi, nyttjar bara en tjänst, ja, då måste jag kunna leverera de attributen som den här tjänsten kräver. Och vitsen med att standardisera de här attributen är att vi ska slippa ha olika attribut mot alla tjänster vi ansluter till. För då blir våra användarkataloger väldigt stora. Och om jag nu skickar en uppgift som exempelvis personnummer, ja, men då ska det ju vara ett och samma format på det här personnumret oavsett vilken tjänst jag levererar till. Annars blir min katalog jobbig att hålla efter. Hänger ni med? Gott. Om vi tittar lite närmare på de komponenter som ingår då i federationen om man ska ansluta till Sambi, så är man tjänsteleverantör, så egentligen den tekniska komponenten man behöver, det är någonting som kallas för en service provider. En sån kan ta emot en liten biljett. Den där lilla biljetten är någonting som ställs ut av en användarorganisation för en användare. Så hela principen är så här. Jag är användare. Jag kommer till min dator, jag gör min inloggning här. Och när jag gör min inloggning så loggar jag in i min hemorganisation. Och har den här hemorganisationen sett till att fixa single sign-on till mig, så gör jag en inloggning. Vilken tjänst jag än möter så har jag gjort en inloggning. Sen kommer jag åt alla de här tjänsterna jag behöver komma åt. Och oavsett vilken tjänst jag går till när jag gör min första inloggning, så möts jag av en och samma inloggningsruta som är min hemorganisations inloggning. Det vill säga, jobbar jag på Internetstiftelsen i Sverige, så är det vår inloggningsruta, vår IDP jag möter. Det är alltså den där intygsutgivaren. Den hämtar information om mig, beroende på vilken tjänst jag besöker. Så hämtar den rätt attribut, skickar de attributen i den här biljetten som följer med min webbläsare bort till tjänsten som tittar att okej, den här kommer en biljett. Jag kan kontrollera i den här gemensamma infrastrukturen att det här är en IDP jag litar på. Användaren ser okej ut och jag har de här attributen som gör att jag vet att den här användaren har rätt att göra de här sakerna i min tjänst. Hänger ni med? Och sen för att organisationen här ska kunna veta var verkligen rätt person är, så måste den här personen då ha en sån här e-legitimation som bevisar att jag är jag. Och det har man då ställt ut, satt i händerna på den här personen enligt konstens alla regler för att uppfylla de här LOA 3-kraven. Så det där är en federation och dess komponenter i ett nötskal. Och nu har vi uppnått några saker, men om man tittar på det här, så det här är inget konstigt, för att Micke, nu pratar jag med så mycket till Micke, men han pratade alldeles innan med här. Han pratade och sa att det är väldigt vanligt att vi har byggt federation utan att ansluta till en federation. Och det här är en setup som är jättevanlig på många företag. Man sätter upp en sån här IDP och sen så jackar man in alla tjänster man har. Det kan vara ekonomisystem och ärendehanteringssystem, e-post och vad det nu är. Därför att användarna ska slippa hålla reda på en massa användarnamn och lösenord, för att man ska slippa lägga ut användarnamn och lösenord i en massa databaser ut hos de här tjänsterna. Och sen ibland har man velat göra det här lite bredare. Vi har sett det till exempel inom skolvärlden. Då säger man så här att men vi måste ju fixa till det här för våra elever, så att de får det lätt att logga in. Och nu tänker jag, innan skolfederation fanns, så var det några som tänkte så här. Och vad behöver man göra då? Jo, då behöver man säga till alla de här tjänsterna att hörni, vi tänker bygga en sån här infrastruktur, så att nu får ni anpassa er och liksom stödja den här våran inloggningsmekanism här. Medan några tjänster här borta kanske tänker sig att nej, men det där låter tråkigt, för vi har nämligen sett till att bygga en specifik inloggningsmekanism som vi tänkte att ni ska stödja er efter och uppfylla den. Och tittar man i en sektor, så får man ju då det här problematiken. Vi har ett antal tjänsteleverantörer som då jobbar mot en mängd organisationer, och så måste man bygga unika implementationer för varje sån här integration. Det är inte ett jätteroligt jobb. Säkert några av er, i alla fall på systemleverantörssidan, som har jobbat med det där och fått göra de här implementationerna. Här borta kan man ju tänka ibland att man har någon form av kundmandat, så att man då kan säga till dem här att nej, men det är bara att anpassa er efter våra krav. Så tjänsterna ska anpassa sig. Men är det här en stor och tung tjänst, eller om man kanske är myndighet eller vad man nu är, då säger man bara så här, nej, du, varsågod, ni får anpassa er efter våra krav.
Och det där skalar inte. Och dessutom är det inte tre organisationer här. Vi kanske pratar hundratals eller tusentals organisationer och hundratals tjänster på den här sidan. Det där blir inte jättebra. Det förstår vem som helst. Så att federation handlar om att ersätta det där med gemensamma regler, gemensam standard och gemensam infrastruktur. Men försöka göra det här på liksom den lägsta nivån. Det här är inga, det är inga implementationer, det är inga tjänster. Det är verkligen en väldigt grundläggande infrastruktur för nycklar och säkerhet. Så att när man har anslutit till federationen så får man ingenting, känns det lite som. Utan det krävs liksom att andra tjänster är där och levererar, att användarorganisationerna finns på plats och att man har de här systemleverantörerna som bygger lösningarna. Fördelen då att man kan bygga lösningar som blir precis så som man vill. Så att det här är lite internet för tillit. Och pratar man med federationsoperatörer runt om i världen som håller på att jobba vidare med standardisering och sånt där, så är det just det man pratar om. Vi försöker bygga ett internet of trust, kallar man det för. Och vad är det man försöker uppnå då? Jo, man tänker sig att användarna, de ska få en lättare värld. Det ska vara single sign-on. Man loggar in en gång, kommer åt allt. Man kan få ett stärkt integritetsskydd på köpet. Tjänsteleverantörerna ska slippa hålla på att administrera användare. Det ska ju ske någon annanstans, för att det är någon annan som egentligen har koll på användarna. Och man ska inte behöva bygga integrationer för varje användarorganisation man ansluter. Och omvänt då, användarorganisationen, att man ska kunna bygga sina lösningar. Just den där e-legitimationen som någon har tänkt sig på ett visst sätt, som delas ut på ett visst sätt, kanske inte passar min organisation. Låt mig välja vilken jag vill. Den här IDP jag sätter upp, jag kanske inte vill ansluta till någon central inloggningsfunktion för vårdsektorn, därför att sen är skolsektorn och transport, det är massor med olika sektorer. Låt mig bygga min IAM-arkitektur på det sättet jag vill. Och lyckas man med det här, så tänker man sig att då ökar vi säkerheten i hela sektorn och vi kan också stimulera utvecklingen. Det är trögt att komma igång med standarder, det är trögt att komma igång med ny infrastruktur. Men när man har etablerat det är då det händer saker, det är då utvecklingstakten drar iväg. När man håller på med proprietära lösningar, alltså egen icke-standardiserade hack lite här och var, då tar det aldrig fart. Så man måste upp på standard, man måste upp på gemensam infrastruktur. Och tittar man runt här i landet så finns det faktiskt ett antal federationer att förhålla sig till. Svensk e-legitimation, federation i grunden, så den är byggd. Vi har Svamid, många känner till Svamid. Det var många. Universitet, högskolor, en Sunet-federation helt enkelt. Vi har skolfederation, hur många känner till den? Ja, det var också många. Vi har ju Sambi såklart. Hur många känner till Sambi då? Ja, det var då för väl. IDAS har vi pratat om. Eduroam är ju en wifi-federation egentligen. Inte bara wifi, internetaccess-federation. Och Edugain. Hur många känner till Edugain? Ja, det var bara med några stycken. Edugain tänkte jag dra en bild på nu bara för att alla de här federationerna, på ett eller annat sätt så pratar vi med varandra. För vi pratar standardisering. Och när vi pratar internet och standardisering så är det jättedumt om vi sitter upp för någonting för Sverige enskilt och svensk vårdsektor enskilt. Skolfederation och Sambi ser nästan identiska ut. Det skiljer lite med attribut och det skiljer på hur vi ser på säkerheten. I övrigt är de lika, man kan återanvända infrastrukturen och implementationerna. Skolfederation och Svamid och Sambi ser nästan identiska ut. Det e-legitimationsnämnden, det man har tagit fram där, ser väldigt lika ut. Så och det här är lika runt om i världen. Och tittar vi på universitets- och högskolesektorn så har de tagit sina federationer. Och så har man kopplat ihop dem. Vilket gör att jag kan sitta där och logga in i någon tjänst i ett universitet där. Eller där, eller där. Eller var jag nu befinner mig. Jag kan ta min dator eller min telefon som har ett Eduroam-konto. Och så kan jag åka till Arlanda och så bara har jag wifi och sen åker jag till Australien och så plockar upp telefonen och då är jag ansluten till wifi hela tiden säkrat med min identitet mot mitt universitet. Det är vad standarder är. Så att när ni tänker Sambi i fortsättningen så kan ni tänka samverkan, standard och infrastruktur, för det är det den här federationen handlar om, som är en identitets- och behörighetsfederation. Och glöm inte bort vad standarder ger. En gång i tiden så
meckade man ut de här två hålen i väggen och tänkte sig att där kopplar man glödlampor. Sen kom man på lite andra grejer att koppla in där som man aldrig hade kommit på om inte hade haft en infrastruktur för att rulla ut el. Och sen till sist var det någon som kom på att men alla de här laddarna som man slänger varje gång man byter telefon, vore det inte bra om vi lite grann standardiserade det där också? Så anpassade sig nästan i alla fall alla mobiltelefontillverkare till den standarden. Det var allt jag hade att säga. Någon som har frågor? Anders. Nu ska vi se. Ja. Nej, elak nog att inte ha så mycket fråga som påstående. När du säger standarder här också så hemmabyggda standarder, jag ställer som en fråga. Har du någonsin sett en hemmabyggd inloggningsstandard som faktiskt är säker och inte innehåller massa sårbarheter? Och en hemmabyggd inloggningsstandard som är inloggningslösning. Och som inte bara är läcker som ett såll. Nej, om man tänker på alla inloggningslösningar som finns för särskilt om man har inloggningen lagd hos tjänsten så kan man ju säga så här att vi har ju läst lite grann om vi följer IDG-tidningar eller vad nu så kan man läsa om nu läckte så här många 100 miljoner lösenord, nu läckte så här många 1000 och det är de stora tjänsterna vi ser som läcker som borde vara rimligen ganska duktiga på sånt här. Men hur ofta det läcker de här lite små tjänsterna som inte är så intressant att skriva om, det har vi ingen aning om. Men å andra sidan kanske de inte är lika intressanta objekt att hacka, fast jag tror att det är många som tycker att det skulle vara kul att hacka lite i vården eller hacka lite i skolan, för det finns mycket kul man kan göra där. Så att det var ungefär svar på det du sa. Ja. Nej, och det bekräftar lite det jag är ute efter, det är att om man gräver på djupet och läser spesarna på de här standarderna, tekniska standarder som ligger bakom, så ligger det oerhört mycket eftertanke i dem för att skydda mot olika typer av attacker. Och när folk hittar på något eget så här för att kunna federera eller så, så de tänker inte hela vägen. Och det tycker jag med lägga till ytterligare ett starkt skäl att tala för standarder. De är designade så att de är säkra. Om man har något som inte är standard tror jag sällan att det är säkert. Det är en jättebra synpunkt, jag håller helt med. Och dessutom så kan man se att även de här standarderna visar sig ibland innehålla vissa sårbarheter. Men de blir ju testade om man ser dem, man konstaterar vilka de är. Man kan då hitta sätt att täppa till de läckorna som möjligtvis en standard har. Det är mycket svårare med proprietära lösningar. Någon annan fråga? I sådana fall så säger jag tack för mig.